Jag tänker bygga in dig. Åh, oh, jävlar! Hallå, välkomna till min kanal på YouTube. Min kanal. Idag ska vi ha extra mycket tur i Lucky Islands. För jag tog nämligen Lucky Block som kit. Och jag hoppas att, ja, vi fick en invisibility wand. Den suttar vi ut. Hej då! Och så ska vi ta nästa. Och då får vi, åh, oh, titta! Det här är Lucky. Lucky Loot. Lucky Luke, ska jag säga. Vi sätter ner den där och så får jag ett svart hål. Nej, jag fick en slime wand. Vi fick... Ah, verktyg! Fan, det kan... Åh, oh, mer verktyg! Det kan bli en bra dag det här. Okej, okay, vi har en pickaxe, vi har yxan. Och det här kan vi typ... Vi kan behålla den där, så suttar vi ut dem där. Så, skitbra! Vi tar mat, vi klättrar upp, vi ska mörda alla. Och vi ska liksom ha det så jäkla trevligt idag bara. När vi mördar alla. Och så, tycker jag. Så vi tar maten här och så sticker vi upp direkt. Plöpp! Okej, okay. Nej! Jag ska ha sånt här. Så vi kan bygga en bro över. Och sen ska ni få se på Dövuds brud. Idag är jag urg. Are you Swedish? Are you stupid? Can I play Minecraft? Ja. Kul människor i chatten. Då går vi över här. Det gör du redan där. Ja. Okej, okay, vi tar och... Ja, ah, det kunde gått. Den där kunde puttat ner den där. Vi går vidare. Du sticker iväg direkt. Har du en pilbåge eller? Nej. Okej, okay, du klättrar in där. Det är klart du gör det. Det finns säkert massa lucky blocks där. Okej, okay, nu jolar vi över här. Vi tar dem här. Morötter, tack. Det var snällt. Ah, Hexi! Hexiful! Hej på dig du! Din gamle babian. Kanon. Oh. Röstning. Hej! Haha, trodde du va? Att du skulle komma här och mörda mig när jag har röstning på mig. Men, kan du stå... Snälla, Bosse Lasse. Ja, oh, spamklickade och gör det. Går nog jättebra. Okej, okay, vi sticker iväg igen. Jag måste kolla vad jag har för någonting. Äta. Och bara liksom... Få upp livet igen. Så vi sticker iväg till min vanliga ö här. Hej, häxan. Oh, okej! Okay. Då har vi haft tur. Och vi ska ha ännu mer tur. Vi ska sutta ut allt det där. Pilbåge, mycket nice. Sprängbåge, åh, oh, den sån där ska vi ha. Och den där kan vi ta också. Sprängbåge, sprängbåge på väggen där. Säg mig vem som bäst på Lucky Islands är. Ja, det är inte jag kanske. Wow, där sprang du iväg, jag såg det helt. Men alltså, ni har ju så här super diamond armor. Ja, gör sådär du. Nu tar vi dig. Hej då. Tar vi dig också. Yes. Två utputtade. Sweet. Nu ska de anklaga mig för fusk också. Nu har jag bara ytterst två hjärtan kvar, så vi springer bort lite grann här. Och sen vet jag att det var någon här uppe, för jag hörde att det var någon som tog block här. Så vi bara kommer in här. Där nere säger någon. Okej, okay, nice. Vi kan hoppa ner på andra sidan kanske. Ta lite block. Vi kan skjuta pil kanske. Är du där nere? Okej, okay, det här tar vi lätt. Så, var det dig jag puttade ner förut? Du kanske hade något... Så, nu vann vi den! Vi bara putta ner alla idag, det är ju skitbra! Ah, pond! En härlig karta! Vi tar warrior, det var ju lagg så bara klickar om det. Vi kör den här, vi kör easy win! Nej, men det är ju sånt lagg här på den här banan! Jesus! Jesus, vilket lagg det var! All right, en liten revansch på ponner och det gick så dåligt nu så att jag tar den till. Och jag tog warrior igen. Kom igen då, ge mig svulet! Så ska vi hoppa över här. Nu är det inget lagg. Upp! Hej då!
Money Rain! Okej, vi tar lite blockar. Vi kanske kan få något diamantsvärd om man har tur. Vilket jag inte tror att vi kommer få. Men fick en pilbåge, vilket är bra. För då kan vi skjuta bort folk här. Typ dig. Kan vi ta den när du hoppar över? Okej, du hoppar ner till och med. Det var ju bra. Vi har lite guld. Jag vill ha en till diamantplox. Där har vi den. Då kan vi göra ett diamantsvärd. Och sen kan vi köra lite mer isivin. Vi kan samla guld och göra... göra guldäpple. Märkte jag nu. Det var ju bra. Men jag tar och craftar lite här först. Och jag måste skynda också. Så. Då suttar vi ut dig. Och vi suttar ut dig. Och sen kutar vi över. Jag har mat där. Hej. Snögubben. Dig bryr mig inte om just nu. Titta. Hade vi lite tur idag i alla fall. Och sen sån där också. Okej, vi kutar över här. Tar upp diamanterna. Så måste jag titta mig runt här ifall det är någon... Ifall det är någon dumming. Där hade vi en diamant bakom där. Men jag skiter i den. Tror jag. Ja. Jag kan göra... Oh, dina grejer vill jag ha. Nej, du! Det där var inte snällt. Jag tänker inte röra dig. Jag tänker bygga in dig. Åh, jävlar! Fan, vad rädd jag blev. Ja, nu blir det diamantkit i alla fall på Village. Alltså, jag är fortfarande i chock över den där draken som puttar ner mig. Det är helt sjukt. Åh, titta lite spawnägg och en hjärtwand. Som även kan kallas för skärtwand. För det kan se ut som en skärt. Kanske. Lite skärt. Kom igen, lite skärt ser ut va. Lite, bara lite. Vi får ta trä snart för jag måste komma över och köra lite easy win här. Jag fick en till skärtwand. Så vi tar trä här, nu såg jag ett lucky block på den sidan. Jag tar den innan vi gör svärd. Vi tar morötten här. Det är skitmat, men det är alltid något i början. Fast nu såg jag att jag hade ju precis tagit mat. Ja, just det. Hörde jag en drake igen förresten? Det gjorde jag. Okej, det här är alltså drakdagen idag. Vilket är trevligt. Precis det jag ville ha. Och så vidare. Jag har pilbåge. Jag märkte inte att jag fick pilbågen. Jag var så excited. Hur gör vi nu då? Vi måste komma över på något sätt. Vi... jord är det bästa. Det känns inte som att jord är det bästa egentligen. Man borde kunna... Eller borde, man borde kunna, det kan man kan. Men jag skulle nog tagit trä istället. Men nu tar jag jord. För av trä är du kommen, av trä ska du åter vardag. Titta, nu är det klart. Medan jag pratar och babblar om ingenting så lyckas jag göra en bro här snart. Du har pilbåge. Men du ser inte att jag är här. Okej. Suttar du? Slime. Vad fan har du inte tagit det här? Oh, en till pearl! Sweet! Big block. Verktyg. Den blaze där va? Ja, den ska vi inte pussa på. Men, kom igen. Det är lugnt, det är lugnt. Jag kirar det här. Okej, vi kan enchanta lite. Sharpness tar vi på den. Så tittar vi här. Vi ställer oss här och så tittar vi vad vi har för någonting. Släng bort dem. Spawn skeleton kan vi spara. Vi har så där tror jag. Vi sätter på oss det som vi har. Så får vi lite skydd i alla fall. Oj, nu är det någon som pangelerar på mig. Hej, ska du skjuta jättemycket? Vi gör sådär. Okej, nu måste jag kliva i näsan. Åh, fy fan. Så. Vi ender pearlar. Vi kör. All right. Nu skjuts det igen. Vart då ifrån? Vad är det? Jaha, du slår där nerifrån!
Nu dör jag. Nej, det gör inte alls det. Åh, kom igen då. Scrolla din jävel. Fy fan, vad dåligt det gick. Vi hade kul. Idag vill spelet att jag ska köra den här banan. Jag trycker på random-knappen och varje gång kommer jag in på pond. Ja, inte varje gång, men i alla fall tre gånger under den här rundan som jag suttit här nu med Lucky Islands. Så vi tar ett sista försök med Easy Win på pond. Du, okej, okay, kom då. Alltså, jag fick det. Wow! Jag trodde inte jag skulle få det. Sprängkista. Hej. Hej, Enderman. Okej, okay, jag har i alla fall mördat en. Vilket är bra. Jag tar emeralden här, ska vi se om vi kan få något kul. Yxa. Det finns väl en tjontat järnsvärd här hennes, tror jag. Inte hopp. Alltså, dum i huvudet. Inte hopp. Oh, jag hatar åsbärarna. De är så tröga i huvudet. Här, sharpness. Skitbra. Vi tar det. Nu blir det verkligen easy win här, deluxe. Åh, massa enderpearls! 5 enderpearls! Det är ju sjukt om något. Och så en liten spränggrejsimojs där, ja. Det är också trevligt. Vi tar den. Jag har inte så mycket val. Det är en bra block, varför skulle jag inte ta den? Tänkte jag. Oh, ska vi spränga? Nej, okej. Okay. Chestplate var det. Nice. Och så lite som där. Då tycker jag att vi sticker faktiskt. Hupp! Och sen enderpearlar vi över där. Vi slår Alex i huvudet! Hej då. Och så skulle vi kunna ta lite Lucky Blokes. Nu vänder jag här. Nu må jag illa. Hoppas inte kommer någon. Man borde liksom slå så här med slowness och grejer. Eller typ lite snett man har när man mår illa så där. Tackar! Lite armor skulle inte vara helt fel. Iron Fart är det någon som heter. Åh, hej! Dina grejer vill jag ha. Nu har jag dragit ner, just det, jag drog ner monsterljuden totalt, ja. Inga byxor har jag nu, men det är lugnt, vi har ganska bra rustning ändå. Hej! Jag vet att man kan spränga den, eller man kan döda den, jag vet det. Ni behöver inte skriva det varje gång det kommer upp en bläckfisk. Så där har vi Vovi! Bered väg för Vovi! Vovi! Åh, det kliar på benet nu. Okej, där har vi någon. Hörde du? Iron Fart! Det går bra, va? Skitbra. Okej, tar vi det guldäpplet så blir vi kvitt den där jäkla poisoneringen. Har jag något... Oh, titta. Har jag något byggblock, tänkte jag precis fråga. Ja, det hade jag ju. Plus... Oh, där har vi en till. Vi rensar inventoriet lite här. Slime wand. Pilbåge vill jag ju ha. Yxa skit jag i. Den där är trevlig. Regeneration också trevlig. Fast det är en sån där lingering. Den här kan vi ta in i den här fight. Det vore trevligt om man kunde sluta. Där, tack. Och vi gör så här. Dricker upp den här. Ta lindring också. Och nu blev skjuten. Det gör inget. Det hade jag tur att han inte sköt när jag hade ett halvt hjärta kvar. Är det bara det? Nej, det är lite kvar. Det är två personer kvar. All right. Du vill dö alltså. Det är det som är tanken. Absolut. Så. Två slag med sharpness. Alltså sharpness 2 är jäkligt bra. Spring på tuttisen vill man ju använda också. Hej Vovi. Vart är sista nu då? Vi sitter oss in i mitten igen. Där har vi den. Du laggar ju som ett litet aber. Om man får säga så. Oj, nu suttar jag. Det får mig själv också. Kom igen, Vovi! Haha! We did it! We did it! Tjoliho! Tack för att ni kollat! Jättekul, nu hoppar jag ner! Wee!